sin skarp av Liktarsmannen. Och sen går han över plattan. Och så går plattan och då skickar han här ner till backen då. Och det står 979 för en gud som har på den här förledningen. Och det är en halv dag han kom från Lästerbo som hade 0 poäng i första. Här uppe nu är i ledningen. Nu ser man kommer få tillbaka vägen här borta då. Det är vem som har lagt sig på andra plats. Det är Åsa Saligheten. Det ser ut att vara omkörning i alla fall. Det är en här i åtta. På tredje med sin röda i nian, 935. Torbjörn Södergren har 20 motorklubb. Sen har vi Bert Bergqvist från Karlskrona. Och det är den röda staden som tar sig upp på andra plats. Det är en omkörning där. Det är en Bert Bergqvist som kommer till sig. Jäklar, det är med låda morgon. Så nu, under attack, han får han en riktig turing med Volvo Lassande. Och den röda staden där är först ut, försöker hitta en docka där bort, flytta förbi på. Ovo Pajke, riktigt härlig Pajke morgon. Så kommer Bert Bergqvist här. Bert Bergqvist, han är på väg upp där och så kör det här. Och på tredje fick vi 900.